Ja, det var väl första på väldigt länge. Nej, det kändes väldigt bra. Kul att få vinna. Det var länge sedan man vann, sa jag innan matchen. Och det är alltid lika skönt att vinna, så det var grymt kul. Det var ändå en del chanser. Det svängde åt båda hållen och öppnade upp sig ganska mycket till stundtals. Ja, precis som du säger. Det är så försäsongen brukar se ut, och framförallt juniorhockeyn. Så att, som du säger, chanser åt båda hållen. Och vi gjorde tre mål, de gjorde ett. Så det kändes bra för egen del också, så det var väldigt kul. Hur ser du på att sparka igång säsongen nu då, och ja, jakten på JVM och som är det slutgiltiga målet förstås? Nej, men som du säger, alla väntar väl egentligen på att säsongen ska dra igång under sommaren. Såklart det är skönt med semester, men det är inte så jävla roligt att springa i löparspåret och sådana grejer, utan man vill gå på is och spela matcher och framförallt vinna matcher. Så att allihopa här har längtat och det är kul att vara igång.